Fiskarna 98. Svenska Let's Plays sedan 2016. God förmiddag och välkomna tillbaka här till GTA med mig, Fiskarna 98 och jag. Vi är ute och flyger lite med vår lilla helikopter här. Jag har precis varit inne och snurrat här inne på det där lyckohjulet och lyckades vinna 30 000. Så det var nice. Jag har inte fått någon bil däremot på det där hjulet än. Det är liksom att det är något som de säger att det är där inne i kasinot som de släppte nu. Det släpptes väl i maj kanske eller något sånt där. Har inte koll riktigt på exakt på GTA-uppdateringen och så. Men så släppte de det stället där man kan helt enkelt snurra på ett hjul och vinna massa priser. Och det är både pengar och det är bilar och det är RP och en himla massa annat skojsigt. Jag tänkte idag att vi ska dra iväg och kika hur det ser ut borta i bunkern, tänker jag faktiskt. Ska vi se, få se vad som händer där. Hur mycket produkter och så som börjar produceras i den. Den är väldigt seg, det vet jag. Men det är ändå bra liksom att man får hålla på och göra lite små uppdrag hela tiden. Och vi ser vad vi ska hitta på mer sen, tänker jag. Det är liksom alltså, just nu det är väldigt svårt att veta riktigt vad man vill göra. Det finns mycket att göra men samtidigt nästan ingenting att göra. Men det, så är det också, känns det som, för att man inte är insatt i uppdateringen, om man säger så. Alltså jag minns ju liksom själv förr, och jag tror jag har pratat om det här förut också, när man höll mer koll på att köpa allting som var nytt och så. Oj. ja, så där kan man ta sig ner i sin bunker genom att ramla ner från en helikopter. Nej, men just det här förr när man höll med på liksom koll på exakt vad som kommer, när det eller inte när det kommer, men vad som kommer. Tony, sluta ringa, tack. Är det fat Tony eller? Nej, det är det inte. Supplies, det finns hälften. Ja, men då kan vi köra ett uppdrag här, tänker jag. Ska vi hålla på här med vår lilla tillverkning. Vi ser att value, ja, det är ju för hälften. Vad är det? Jag tror hela den här, om man säljer den för det dyra alternativet, tror jag man får ihop ungefär 1 miljon eller något sånt där. Men däremot, det är ju bra, bra lång tid. Vi har kört för 2 försäljningar hittills, tjäna 1,5 miljoner på det. Resupply. Ska vi gå och supplya lite, tänker jag. Ska vi se vad vi hittar för någonting. Vad kan vi få? Kanske vi får Human Labs Raiden, eller ska vi åka och leta kanske? Nej, vi ska... Okej, vi fick ett fordon här och vi ska helt enkelt förstöra truckar, okej. Då ska vi kolla, vad har vi närmast? Alla verkar vara här i närheten i alla fall. Det är ju nice. Vi har en där. Let's go. Let's go. Vi ska helt enkelt ta och spränga lite truckar och se om någon av dem har våra prylar vi behöver. Men sluta med det där. Woho! Kom hit. Truck. Nu ska vi kolla lite grann också. Nu får vi växla över till tangentbordet, för nu måste vi ha våran utrustning i form av sticky bombs. Tack. Nej. Men. Så. Men varför? Så. Sticky bomb. Ja, ah, så var det. Måste högerklicka först. Kablam. Den var det inte i. Okej, okay. Då ska vi se. Vad har vi nästa? De har vi alla på andra. Vi har en precis här och den är på väg bort. Så vi tar den först. Åh, nej. Det här var visst inte rätt håll. Det borde inte vara så mycket längre omväg, tänker jag, hitåt. 1 kilometer till drygt har vi att åka. Tuff, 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 tuff. Nej, det här är inte tuff, tuff. Så låter inte bilar. Det är tåg. Men trästolpe och trästolpar kan man inte köra igenom i GTA. Men trästolpar, de kan man bara krocka in i. Klassisk GTA-logik. Ska vi se vad vi ska hitta på mer. Jag vet inte, när man pratar så här som skämt och så där. Jag satt upp här om kvällen faktiskt. Hade väldigt tråkigt och satt, eller... Inte så här, hade tråkigt, men jag satt och började kolla på kemiskämt eller kemimemes och annat och googlade upp på roliga kemibilder och så vidare. Och ja, det slutade med att jag satt upp i nästan en timme och kollade kemibilder lite för länge på natten. Var inte... När man skulle upp tidigt dagen efter, det kanske det var lite dumt. Så som sagt, gå och lägg er i tid. Det är bra att sova faktiskt.
Jag menar, idag hade jag lite, om man säger en så bra dag att jag hade behövde liksom kunde ta lite mer, om man säger, en sova ut dag. Och det känns som att det var väldigt välbehövt. Jag menar, jag liksom har inte haft såna, liksom en dag när man går och lägger sig tidigt men ändå känner att man får sova ut, om man säger, men att man, ja. Det är lätt att man tänker sig på, jag går upp lite senare på helgen, men ofta är det så att man går och lägger sig väldigt sent så att det blir ändå en 7 timmar eller något sånt där. Men nu fick jag en sån här, nu tidigare i veckan här, så blev det ju liksom när man fick verkligen, man kunde liksom sova nästan 8 timmar och verkligen känna att nu får man möjlighet att ta igen lite sömn fortfarande efter, ja, efter Comic-Con och allt storerier och sånt som har kommit där kring och så. Och ja, det är alltid faktiskt bra att sova faktiskt. Man kan inte alltid kräva det som en ursäkt till allt, men det är faktiskt väldigt bra att känna ändå så här att sömn är något som faktiskt är väldigt välbehövt, och det är nog, jag tror det är väldigt många generellt sett som sover alldeles för lite, och det är lätt man försöker, woho, där var surprisen. Det är lätt att man försöker kompensera det med liksom med att, ja, gå, eller liksom man försöker kompensera det genom att dricka energidrycker eller ja, kaffe i enorma mängder och så vidare. Men såklart, det funkar ett tag, men i det långa loppet så är det ju fortfarande så att kroppen behöver ju liksom, sömn är ju en del av det för att återställa, man säger det, ladda om batterierna och så. Och att det är liksom så här, ja. Så kan man ha, ja. Vad kan man mer egentligen göra med sömn? Ja. Man kan drömma, jag vet inte. Jag har haft jättekonstiga drömmar om Discord nu de senaste dagarna faktiskt. Jag vet, någon hade jag så här, någon dröm på något. Jag vet inte riktigt hur, för jag, nu var det ett par dagar sedan så jag har inte kommit ihåg hela liksom relevansen och säger exakt hela listan, men på något sätt så här typ att Martin Boom var med och satt och, jag vet inte om det var typ, om det var min släkt och typ liksom Powerfamiljens Discord och vi hade liksom något typ möte eller något sånt där, och sen så helt plötsligt så var Martin Boom också med där och åt eller någonting, eller ja, ja, det var rätt skum dröm och så vidare. Och sen är det också just att när man får en sån här konstig drömmar, och så ofta kan jag höra märkt så här att drömmar som man kommer ihåg, om man säger det verkligen tidigt på liksom, eller så här på som man kommer ihåg, ofta är det ju att det är såna drömmar som man har drömmer precis innan man vaknar, för har de skett liksom för långt in så hinner man väl glömma bort dem och så vidare. Men det är, jag kan tycka det blir så irriterande just när man har en sån här dröm som är väldigt sjuk eller intressant på det sättet bara, och så drömmer du den. Och sen mitt i, eller liksom så här, sen vaknar du upp av det, alltså antingen av att drömmen är så konstig i sig, eller det kan vara det, eller det kan vara att drömmen i sig av, det kan vara bara så här helt enkelt att du har en väckarklocka som ringer eller någonting som stör dig så att du inte liksom finner avsluta drömmen. Och där kan jag känna lite grann bara, men vad är det här, jag vill ju höra fortsättning på den här drömmen, jag vill se vad det här tar vägen. Det blir liksom att, ja, nice, då var de supplysen fyllda. Ska vi ta en till? Ja, vi tar faktiskt en till ändå där vi ändå är igång, tänker jag. Det kanske blir ett lite längre avsnitt, vi får se. Nej, men just den här drömmar att man får helt, vissa av dem är helt sjuka, om man säger det, i deras utseende, eller om man säger eller så. Och just då kan det vara faktiskt intressant att liksom man vill höra hela drömmen. Men man får inte höra det. Det blir som att kolla, det är som att kolla på en tv-serie eller något. Och sen en halvtimme innan sista avsnittet är slut i princip, då får du stänga av. Och då får du inte se fortsättningen. Okay. Go to Human Labs. Nu har vi den här Human Labs-grejen. Nu ska vi in och ta oss in i forskningsanstalten. Då kör vi. Vänta, jag tror jag måste ha en bil här om jag inte minns helt. För jag kommer inte ihåg. Kan man ens... Hopp. Jag är lite osäker om man kan använda helikopter för att ta sig ut. Det var så himla länge sedan jag körde de här Human Labs, eller Raiden och allt sånt där. Eller Supply Stealing, eller vad man nu ska kalla dem. Så. Och jag kan även ännu en gång påminna om att vi har, eller jag har för några veckor sedan så skapade jag ett eget crew i GTA faktiskt, som ligger länkat i beskrivningen. Som just kan använda just för, ja, när vi kör streams exempelvis. Jag har kört några streams i GTA, eller när vi streamar GTA och håll på att fixa med supplies och annat för att hjälpa varandra och tjäna pengar och så vidare. Oj, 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 oj. Alltså, skärpning, fiskis. Vad gör du? 3 kilometer måste vi åka också. Jag får hoppas att vi har ett massa rustning. Om jag inte minns helt så är det att man ska plocka på sig någon special shotgun är det man ska göra. Och såklart så träffar den där mig. Vad är sannolikheten?
Vad är sannolikheten att det ska ske? Jo, den är för sannolik. All right, vi ska tvärs över här. Jävlar vad mörkt det var. Vad är klockan? Klockan är 3. All right. Känner det att det är extremt, extremt mörkt? Och då pratar jag om i GTA-världen. Det vill säga att det är natt. Nu så. Nu ska vi bara åka runt hela det här berget. Få ta oss bort till Human Labs. Så. Det är riktigt varför jag började typ nynna lite grann på den här inga konstigheter melodin, men ja, så kan det gå. Ja, egentligen så jag misstänker att det är bara på samma sätt som mycket annat, så är det någonting som är plockat från Epidemic Sound, men jag vet inte. Man ska inte helt lov, men jag misstänker att det är något sånt. Så där, oh just ja, är det så vi måste ta oss ut här och kolla här. Hack. Och så ska vi trycka så vi får hela den här koden. Och sista appen. Så ja. Koden är tagen. Nu ska vi bara hoppa in här. Vi ska plocka in alla. Hej hej. Nu kommer det besök. Nu kommer det besök. Nu är tomten på besök. Nej. Inte tomten, men. Ah, hej du. Så. Vi kan plocka på oss en liten armor. Tack så mycket. Så. Himla vad det låter. Kom hit. Kom hit. Var står du någonstans? Står du bakom dörren? Ja, det gör du. Aj! Så kommer någon annan runt hörnet såklart. Undrar hur många gånger man har sett den där wasted-texten. Ett bra antal gånger skulle jag misstänka. Kommer det. Men upp och hoppa så. Och sen fortsätter vi. Spring, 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 spring. Kom, se, lilla suppleanger. Nej, den dörren är låst. Sample storage. Där har vi en. Där har vi en. Och kom hit. Där har vi två. Ner med dig. Ner med dig. Hej då. Vart ska vi nu ner? Hitåt. Där har vi en. Och så står det någon med där runt hörnet. Tack så mycket. Tack så mycket. Det är så trevligt att göra affärer med er. Så borta. Nej, vart ska jag? Hit. Kom hit. Där har vi en till. Alltså den här minigun. Alltså. Det är verkligen så här. Alltså, i GTA behöver man inget annat vapen än en minigun. Den är så extremt overpowered i och med den har ingen spray på något sätt alls. Aj, där har vi en. Och där har vi en. Så. Där finns det inget. Vi ska fortsätta hitåt. Borta. Jaha, det är skottsäkert glas. Så jag får bara springa förbi där. Här så. Ner mer. Hej då. Och så en kvar. Sluta vara skottsäkert glas. Så. Så. Där har vi den. Boom, boom. Boom. Men. Experimental railgun weapon. Okej. Aj! Boom! Boom! Ladda om! Vilken himla supershotgun detta är. Hej då! Alltså ja. Hej då! Så där. Vi täcker. Jag täcker. Jag täcker. Hej då! Du, vi springer, vi springer. Vem är där? Där är du, hej då. En shotgun med raketer. Alltså jag vet inte vad jag ska säga om det, förutom att det är ett extremt farligt vapen.
Vänta bara tills det här kommer i Fortnite eller något. Vem vet, vem vet. Skulle inte bli allt förvånad om det kom i och för sig, men... Så. Kom jag nu snart framme. Eller inte. Hej då. Kan plocka på oss en liten body armor till. Tack så mycket. Hur långt är det egentligen? Vi måste springa. Hej då. Så, vi laddar om. Och var har vi lite fler grejer? Där har vi en. Hej då. Ladda om. Hej då. Och nu lär det säkert vara folk här någonstans som är ute efter mig. Så ja, hej då. Kom igen. Nu drar vi. Nu kör vi. Let's go. Nu drar vi härifrån. Bye bye. Hej då. Nu drar jag iväg med mina fina, fina nya forskningsverktyg som vi har skaffat. Då så. Perfekt. Det tog inte så lång tid det där. Jag trodde det skulle ta mycket, mycket längre tid. Men det gick bra. Nej! Nej! Stenskrälle. Det här går alltså. Körningen här däremot är inte på topp idag om vi säger det så. Så har vi två helikopetrar efter oss också. Det känns... Ah, det känns ju sådär. Men det är inga... Oj, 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 tåg! Ah, ja. Så det där tåget alltså. Det där kunde ha slutat med en rejäl krock. Men det blev bara en krock med ett träd och inte ett tåg. Hej då. Se upp. Ah. Jag flyr. Vroom, vroom. Och vi fortsätter. Ska vi se. 1 kilometer kvar innan vi är framme. Perfekt. Så vi svänger om 50 meter, sväng till vänster. Alltså tänk om GPSen i GTA hade haft någon sån där klassisk GPS-röst. Men alltså hur många stolpar har jag kört in idag i den här videon? Det känns som att det är bra för många. Men! Alltså. Nej. Jag vill inte få det här att fejla nu. Jag kommer så här långt, då vill jag inte att det ska fejla. Hopp och snurr. Och backar in. Eller så svänger vi runt och kör in sådär. Perfekt. We made it. Whoop whoop. Så. Supplies were delivered. Och nu borde det vara nästan till fullt, va? Eller? Eller? Ska det vara så? Jo då. Perfekt. Perfekt, perfekt. Så. Det får nog faktiskt vara allt för idag och dagens lilla avsnitt av GTA här av bunkeruppdrag och sömnsnack. Jag hoppas inte att ni, bara för att vi pratar om sömn, att ni inte somnar under videon bara, men somnar under videon, skriv en kommentar. Nej, men nej, det skriver jag inte göra om ni inte vill. Men som sagt, ni får gärna skriva, liksom vill ni skriva så kan ni alltid skriva en kommentar, ja. Sen behöver ni inte ha någon sömn eller något, men det kan alltid vara vad ni tyckte av videon eller, ja. Något annat. Så kan jag också tipsa om att kika in i beskrivningen där det finns länkar till, förutom då GTA Crew, så finns det även till min Discord-server och diverse andra sociala plattformar helt enkelt, där ni hittar också länkar till, ja, all relevant information, eller ja, relevanta länkar helt enkelt. Så får jag helt enkelt tacka för idag och hoppas att ni har haft en fortsatt, eller att ni... För att tacka för att ni har kikat på... Ja, nu känner jag att jag inte kan prata. För att tacka för att ni har kikat förbi och får önska er en fortsatt trevlig dag. Med det sagt får vi ses i nästa avsnitt. Adjö, adjö. Fiskespö. Hej, hej.